kleiner, ne? Kul att husbilen ja, mitt mellan Uddevalla och Ljungskile typ. Ute och kolla läget lite i skogen. Tänkte jag skulle hitta något nice ställe och stå på en natt som man kan liksom kanske gå ut i natt. Kolla. Så här vid 3-4 tiden när djuren börjar vakna och så. När solen går upp. Men det här var jävligt fint. Men det var roligt att komma upp på något högt berg typ eller något. Så man kan se ner på skogen lite mer. Med sig lite av med kikarna och grejer. Det har varit kul. Alltså skogen är fan fin men... ja. Ska nu åka vidare en bit och kolla längre upp om vi hittar någon liten bättre plats med bättre utsikt. Som jag sa förut så... någon gång runt 3 i natt typ så tänkte jag gå ut i skogen igen och kolla när alla djuren börjar vakna och så. Se vad det är för kul djur man kan se. Se hur jävla kul det blir om det är något djur som man inte vill se som ser den först. Men ja, vågar man inte förlora så vinner man inte heller. Men fan, jag går ner och kör vidare så jag hittar några lite bättre ställe att vara på. Så som sagt, vad skulle ni ha någon konstig anledning att vara vakna 3-4 eller natt i natt när solen går upp så finns det en tomte som är ute och går i skogen och kollar på soluppgången. Och så är det jag. Får lite sällskap också. Ja, det var så länge. Hej.